Så, Mohamed. 2-2 och en poäng egentligen för oss. Hur kände du på matchen? Det kändes riktigt skönt. Det handlar inte så mycket om hur vi spelar. Det handlar bara om att få en poäng eller tre poäng så att vi får ett lyft inför den syrianska matchen och inför de sista två matcherna som vi har vunnit i alla fall. Det var riktigt skönt. Så fick du göra ditt första allsvenska mål då? Berätta, hur gick det till? Jag fick en pass med William. Sen tog jag ett touch när vi flyttade tillbaka. Så fick jag skjuta med höger. Det var riktigt skönt att göra mitt första mål. Vi bara titta framåt lite. Nästa match, syrianska, är också hemma. Vad tror du om den matchen? Det är nog inte att vinna den matchen också. Thanks so much. That's it.